Hej och välkomna till en ny video. Idag ska vi... Nej, vi ska inte göra något alls. Jag ska bara säga en grej. Och det är att den här kanalen kommer läggas ner på grund av ett skäl. Och men jag kommer ändå göra en ny kanal om en typ halvår. Så var inte ledsna. Men jag kommer göra sista videon när jag har sagt, eller jag kommer göra en till video på den här kanalen där jag säger namn och säger att den är öppnat. Så ja, men vi syns på den kanalen. Nej, vi syns i nästa video som är sista. Hej då!